Kalle på det. Uppfattat. Shooter taxar. Springfield 2, klar. Vi tar den långa vägen runt. Men det här innebär också att... Vilken bana startar vi? 09. Jag har inte hört någonting från Tisson dock. Jag vet att han är inne, men... vet inte. Nej, jag lever. Gott. Som sagt, du startar när helst du känner dig redo, men du ska ju också eskortera Strike Package. Jag och... Fan, nu stack min ny Nosed Wheel Steering. Vad i helvete. Det är lugnt. Så länge du inte kör av banan så är det bra. Jag vill aldrig veta att man har kört av banan innan mission. Det bara stå på bromsarna. Annars... Nu ska vi se. Ska vi hitta tillbaka? En full tre klar. Det är väl en dubbelintryckning eller hur var det för att få den att bli ultraresponsiv? Jag har glömt bort. Ja, verkar fungera lite så där när han bäst själv vill. Så att... Jo, tack. Det är... Ja, springfillet börjar taxa. Två haka på. Yes, men då får vi se hur det går för... Tre. Jag hittade fel bana här. Fuck. Det är lugnt. Jag tror ute på bilvägen och kör. Ja, okej. Du kan ta vänster i första svängen och så kommer du rätt. Kör via postin ser det ut. Ja, men nu vad fan är det fel på det här rodret skit? Alltså, är det du som står där borta. Så. Det går sakta ju bra. Sakta men säkert. Sakta men säkert. Det här och går... nu är det raksträcka också. Håller du F15-planen tills dess att F18 inte har passerat dig? Eller är det din roteman, Trashit, som håller på taxar? Nej, det är jag. Jag stannar här. Gott. Akta trädet tänkte jag säga, men det var tydligen säkert avstånd. Fan, vilken cirkus. Vi har alla varit där. Vi har alla varit där. Jag brukar en gång inte kunna landa ut och drabbas av väldigt allvarliga punkteringar. Erik lyckades starta från en hangarfartyg med vingarna uppfällda efter att jag hade påpekat att han hade glömt någonting. Vision fick sitt callsign genom att missa två gånger, no less, en 3 kilometer hög rökpelare. Och vid ett uppdrag spenderade vi, vadå, 20 minuter med att försöka leda in Vision mot målet. Så liksom, du är i en grupp där alla har gjort misstag förr eller senare, så var inte rädd för att göra dem. Springfield håller kort bana 09. Det är uppfattat. Alltså, ni kan starta före oss om ni vill. Nah, ni ska ändå in före oss. Är du som står på banan, Jonathan, eller? Ja, det är det. Yes, jag kommer. Ja, kan man använda den vägen också? Det har jag aldrig gjort. Jag tänkte att jag skulle göra det bara för att jag aldrig har gjort det. Sen så visade det sig vara fördelaktigt med tanke på vilken väg Nilfix kom också. Det är planerat redan från början där. Okej, men då kör jag take off trim och redo. Det är bara att du säger när du är det. Yes. Kör vi formations... Om du vill. Avancerat.
3. Vänta. Vänta, ska jag ställa. Det är lugnt. Det var jag som gjorde misstaget. Jag höll inte in bromsarna när jag gasade. Nej, det är bara dra på. Jag kommer efter. Det är lugnt. On free. Free. Precis. Liksom, vi gör det på det sättet. Springfield Flight tar bana 09. Vilken sida tar du rätten? Jag tar den bortre sidan. Ja. Shooter bryter vänster och går stänger av efterbeläggningskammaren. Vi tar en långsam stigning och bryter upp mot brytpunkt 1. Tack. Jag tänker som så att efter start så går jag nog lika bäst att gå höger runt mot ettan. Okay. Så jag inte flyger framför dig precis. Nej men. Och så vet ni var jag tar vägen så att säga. Så där. Yes, 10 000 fot eller? 10 000 fot, 11 000 nu, så jag stiger lagom. Tror jag position. Jag siktar vi på för höjd. Drar vi. Jag tänker 15 000 kanske. Ja. Nej, vi ska väl upp på över 25 när vi är framme vid målet. Jag har börjat contraila nu, så du borde inte ha några som helst svårigheter att se mig. Det är kallt idag. Jag ser dig. Jag hade tänkt att gå upp någonstans runt 25 000. 3 airborne. Vad är för hastighet? Just nu är det någonstans runt 300, men jag hade tänkt att sänka den lite när jag lägga mig där omkring så fort som jag har stigit klart. Så bemöda dig inte med att hålla formering förrän vi faktiskt ligger någorlunda. Ja, jag bara tänkte jag haka på lite här så det är så. Så länge du ser mig så är du okay. Ju nödvändigt taget. Uncage. Nu vet inte jag hur de mappade men jag tror att det är Uncage efter. Shooter Magnum 065 SA6. Magnum. Okej, då börjar vi med de dåliga nyheterna för... Nillefix, hade du övat på Harms eller vill du ha en genomgång? Nej, det är lugnt, jag fixar. Jag kan ta den där om du vill. Jag har inväntat resultatet från första roboten så att vi inte dubbelbekämpar. Det är Ryssland, så det lär finnas en hel del mål. Nya mål på datalänken. Okänd tregrupp dök precis upp väldigt nära. Holding hands. Och Springfield går mot waypoint 3. Du behöver inte hålla dig till mig utan anfall efter eget huvud. Tryck ner luftvärnet medan våra eget attackflyg är i sektorn. Kunde man slava podden till Waypoint än på den här? Oh. Magnum! Ja, jag hade hoppats att du visste det. Ja, oh, det är bara designate ta Waypoint. Ja, så var det va? Ja. Magnum! Verkar inte låsa. Jag har hittat en annan okänd radarkälla, vektor 325. Jag tänker lobba iväg åtminstone en magnum till mot den så får vi se om de vet ut efter det. Jag har två kvar. Kvitteras. Shooter, commit, magnum, 3, 2, 5. 41 miles till målet. Magnum. Robot iväg.
5 minuter bort. Oh ja, målet i sikte. Asså? Ja, det var typ bara rakt fram och så lite ner innanför horisonten. Jag ska kolla. Vi ska se. Ska vi börja med hubbskruvarna? Alltså jag har ingenting annat jag skulle säga. Alltså i förhållande till bebyggelsen, vart ligger det då? Är det en flygbas eller? Jag har inte den. Nej, det är bara mitt ute på i snön. Jag tänker ta lite mer höjd, gå tillbaka upp till 25,000 och formera mig efter strike, formera mig framför strike package. Hur går det för jakteskorten? Jo då, det går bra att ha koll på 3 MiG 29. Magnum! Kvitteras. Home fuel! Hade du dåligt med bränsle, Nillefix? Ja, fix master caution. Okej. Okay. Ja, hur mycket har du i bränsle då? 8000 kvar. 8000 räcker fint. Du klarar det på 8000. Börja tänka på att vända hem någonstans runt 4 eller 5. Ettan. Ja. Kan du belysa så kan jag köra en sån här search track eller vad fan heter. Alltså söka. Ja, vi ska se. Men du gjorde det. Vi ska se då. Så. LS. Det är ja. Bara du som behöver ställa om. Eller vad har du för beväpning kvar, Nillefix? Har du några harms kvar? Nej, ingenting kvar. Okej, okay, stanna tills ungefär 4. Jag belyser. Stanna tills ungefär 4-5 tusen bränsle och i händelse för avfientligt jaktflyg. Kalle. Jag går på helikopterna jag eller. Jag har den längst till vänster upplåst. Ja, då tar jag den längst till höger. Uppfattat. Jag tror jag fäller Jade här istället. Okänd radarkontakt klockan 12.09.00. Jag slänger väl iväg en harm på den då. Ja, hittar ingenting. Shooter Magnum 080. Öka farten lite grann här. Få lite. Fan var det man låste upp. Hur var det man tog bort det här. Area track och låste fast på. Det är, vad fan heter den här sensor control hat åt höger eller åt det håll där du har displayen. Shooter sniff Fulcrum holding hand heading 060. Vad gulligt det låter. Det är det också fram tills dess att någon får en robot i huvudet. I ett avstånd? Oklart, jag har dem inte ens på datalänken, jag har dem bara på radarn. Eller jag har dem bara på sensorn. Shooter, last magnum, 045. Har jag inget då? Fan. Jag synd att inte den där. Shooter slår över till luftstridsläge. Ja, nu tappar jag bort alltihopa här. Yes, jag har okända kontakter på datalänken. Jag slår över till. Där. It's a bombs away. Ja, någonting. 030. Kvitterar 030. Det verkar vara en two-ship. Pickle. Vi går in och genskjuter.
Ni klarar att nedkämpa fientliga måltavlor. Pico. Pico. Airfix går runt. För att... Ah, där har vi dem. Bomberna på Airfix går runt. Nu ser jag, det är stora åkrar där alltså. Okej. Yes, vi har två stycken fientliga jaktflygplan på väg in. Okänt, antagligen Fulcrums, men just nu så får jag inte en låsning på den jäveln. Undrar om han gått högt eller lågt. Nilifix, Fox 3. Kvitteras. Yes, jag har en låsning på den andra antagligen. Tappade låsningen eller så sköt du ner honom, oklart fan. Vilket. Negativ. Vänta, jag ser den som kom trailer klockan 12. 0-4-0. Ja, min går långt. Fan. Han går högt. Fox 3! Här jäveln är så nära så att han är visuellt nu. Shooter Fox 3! Jag tror att vi går på samma, för du kommer in från min höger, eller hur? Säkert, yes. Och han dyker, yes, jag tror du fick honom. Ja. Shooter blir upplåst av okänd källa. Shit, who is a defensive? Mixionia. Ja. Jag ser honom klockan 12. Det är det. Fan. Nilifix, Fox 3. Vad hände? We sit down. Ah, fan också. Otur. Jag har någon klockan 12. Nilifix, du sköt ner Weezer. Sorry. Fox 2. Vänta. Flares. Kvitterar. Jag är tangled med en MiG-29. Fan, varför är MiG-29 och Horneten så jävla lika för? På rad eller? Nilifix, går du över den stigande MiG-29? Kalle. Fox 2. God verkan i målet, bekräftar träff. Har du någon preferens på kvarvarande mål, Vision? Ja, annars tar jag den här sista helikoptern. Nej, ta mål du. Jag måste ut en bit. Stores... Bra skjutet. Jag har kontakt med 3 MiG-29er. Kommer in nordväst ifrån. VDS. Jag går in för att ta. Är det bara chilla eller bara spana in? Du får göra som du vill, Wither. Du kan spana in om du vill. Men... 20 sekunder till fällning. 15, 14... Ja, en okänd kontakt... 250. Han verkar ensam, intressant nog dock. Kalle på det också. Han verkar vända. Mixionerna drog på. Bomb iväg. Vad sa du, Tisson? Mixionerna drog på radostörning. BTS. Suggaren flyger så. Jo då, det verkar som att vi har fler MiG-29 på väg in. Jajamensan. Shooter status, en Fox 3, en Fox 2. Så jag har en av varje. Sista helikoptern utslagen. Strike package, ni kan tänkas behöva försvara er. Vi har 4 MiG-29 på väg in. Ja, men jag laddade upp med bara här, tror jag då. Jag börjar förbereda här. Shooter Fox 3!
Fan, trigger. Ja, jag måste gå ut. Jag måste gå ut. Stör sitt, box 3. Shooter confirmed splash, Fulcrum. Ska vi se, vad fan. Crash it, Fulcrum. Ytterligare kontakt klockan 12. Så, jag behöver nollställa radarn. Tack så mycket. Han går lågt. Är det någon? Fox 2. Han fäller facklor. Förhoppningsvis hjälper honom inte. Vilka höjder ligger på? Där har vi en. Fox 2. Jag fick frägan. I Winchester. Gott, du fick honom. Boom. Håll utkik, det finns nog några till av dem. Han verkar flyga vidare. Jag tyckte mig se en explosion där, men... Ah, ja. Ja, samma jag såg här, någonting som gick ner vid flygfältet ungefär. Jag ser en okänd kontakt med, ovanför mig. Jag går upp och tar en titt med så, kanoner. Han är på väg ner. Raygun! Nej, det där är en, oh, där är fan en 29. Nej, det där ser ut som en F-15. Jag släpper facklor här. Sluta! Knock it off! Fan också! Varför har allting här dubbla fenor? Det är jag som ligger bakom dig, Tisson. Yes. Nu har jag slösat kanonammunition på dig också. Ja. Yes, då får vi väl helt enkelt hålla koll på vad i helsike vi har mer här omkring. Men ska jag och Nillefix, hur är din vapenstatus? Bara guns. Då tycker jag att du och jag sticker hemåt. Det verkar inte som fiendens luftvärn gör så mycket mera. Nej, kalla på det. Vad har vi dig då? Ska vi se. Jag fäller en fackla för att markera position. Fan, jag ser ingenting någonstans. Vi kan mötas vid brytpunkt 2. Se vad har vi för... någonting som är värt att bomba kvar här då. Jag fäller ytterligare en fackla. Känns som att jag har hamnat långt borta. Jag ser ingenting. Där som borta sagt, är gå mot brytpunkt 2 så kan vi mötas där. Ska vi se. Jag ligger på 30 000 med fart ungefär 320 knop. Ja, det är samma här ungefär. Ja, det, nu ser jag dig. Är det du som är på väg tillbaka? Yes, jag är på väg tillbaka över bergen. Men vi kan faktiskt beroende... Hur står det till med din bränslestatus? 35-30. Okej, gå tillbaka till Senaki. Jag ligger på 43-60. Så det kan vara så att jag går och kör en VID på kontakten över Svarta havet. Men din bränslestatus yes. är nog att du behöver sticka hem. Är det brytpunkt 0 det eller? Det borde det vara. Jag sätter min ving på 3000. X-ray också om du är på tackan. Ja, just det. Ja, där ja. Kalle. Ställer du in din tacken förresten? Yes, yes. Gott, gott. Shooter. Yes. Har du gett mig unlimited bränsle eller någonting? Nej, men du har 3 stycken bränsletankar. Det är ungefär samma sak. Ah, just det. Kan jag någonstans se vad de yttre tankarna har?
Nej, alltså jag kan inte FC3, jag är ledsen. Okej, hej Billen. Erik kan väl det? Tror att det finns någon... Han flyger något annat, okej. Han flyger F-15, FC3. Aha, okej. Så då går det inte att ta fram detaljinformation, utan det cockpiten visar är det cockpiten visar, liksom. Ja, jag har väl lite, några minuter till jag kan tillbringa här innan jag måste åka hem, men jag ser både tvåan och trean framför mig här. Är trean på väg? Fällning, eller? Ja, precis. Jag fällde faktiskt. Okay. Ja, jo, jag har koll på det. Jag tänkte att jag ska åka över och se om jag kan plocka bort någonting därifrån. Eller ska jag haka på er och är tillbaka? Du gör som du vill. Gör vad du vill. Om det går att göra mer skada mot den där basen så är inte det negativt. Absolut. Kontakterna över Svarta havet verkar vända om. Jag har 6700 fans. Okej, okay, jag eskorterar trean några minuter. Gör det. Ja, jag går tillbaka till basen. Jag repeterar, kontakterna över Svarta havet verkar vända om. De ökar distansen från oss. Antingen så insåg de att F-18-planen var på väg tillbaka eller så är det någonting annat. Men det verkar som de har anfallit någonting utanför Poti. Någonting brinner utanför Poti. Hej. Vi är 29 mil från target. Ah, där har vi bogus, eller bandits till och med. Och de är på väg bort. Någonting låser upp mig. Vårt Patriot-batteri här i området har gått aktivt. Det är nu man dubbelkollar så att IFF:en verkligen är på också. Vad du får upp är inte en radarlåsning, utan du får strösignaler från Patriot-batteriet. Patriot-batteriet avlossar sina robotar. Här. Ja. Det här är jag också. Shuro kommer in mot Tsunaki. Snygg flyby där. Var det Weezer eller? Nej, det var jag. Ja. Kör vi straight in eller kör vi carrier break? Det får du själv välja. Jag är på väg rakt in mot Tsunaki i bana 09. Så. Då kör jag också det. Jag har fått nog med spänning idag. Jag tänker sakta in lite med luftbromsen. Klaffar till halv. Weezer 60 sekunder till release. Jag gillar inte hur signalerna från luftvärnet helt plötsligt bara dog. Ah, ja. Shuro kommer in, landning Tsunaki, bana 09. Och där började klaffarna verka. Får verkligen trimma om planet. F-15 som har låst på mig. Sorry, det ska den inte göra. Ah! Jag slog
där. Vi ser Pickle. Okej, det där var dåligt. Någonting exploderade precis... väldigt mycket saker exploderade precis vid Senaki. Väldigt mycket saker exploderade Senaki. Fan. Jag är 82 miles bort. Startbanan verkar i och för sig hel, så jag går in. Och jag ser svart rök där bort också. Jag ska inte säga något förresten. Vad ska du säga för någonting? Nej, jag tänkte säga att bomben inte verkade ha snappat upp lasern, men när man som tredje person tittar på den så brukar det inte kan det se ut hur som helst. Precis. Nilfix, gear down. Allting ser ju bra ut, jag fattar inte varför jag inte snappar upp det där. Jaja. Svänger in igen. Shooter på marken. Står på bromsarna, fäller ut wheel brakes, eller air brakes. Fan, nu exploderar fler saker här omkring. Högst obra. Ah, fan, jag glömde slå av... fan! Abort, abort! Jag får... Jag glömde dra av på gasen. Jag hade fällt ut luftbromsen och jag glömde dra av på gasen. Nillefix, du är klar för landning. Kalle, Nillefix, inflygning påbörjad. Alltså det är en sak att behöva göra en go-around på ett hangarfartyg. Men att behöva göra det på en flygbas är faktiskt väldigt pinsamt. Ej då, finns ingenting som är pinsamt. Det är ännu mer pinsammare att krascha. Sant. Och det kändes inte som den saken var långt borta i alla fall. Att göra en go around är bara proffsigt. Where is the pickle? Där är fyrverkerishowen från ammunitionsförrådet igång. Hej då. Är det säkert att landa där eller? Ja, det är det. Ammunitionsförrådet ligger tillräckligt långt bort från startbanan och startbanan är inte träffad. Altitude. Nej, ingenting. Det händer ingenting. Vad är det för fel? Har du... Ja, men det måste du ha gjort. Gett bomben en kod. Absolut. Väldigt dum fråga, men du har armerat bomben också. Ja. Jag vet att det är en dum fråga, men det är ett sånt misstag jag skulle gjort. Så... Hold auto, M-fuse off, E-fuse inst. Och så släpper jag in och så har koderna. Allting ser fan bra ut. Och jag har mera lasen, jag har trigger. Man behöver inte hålla in triggern, va? Nej, utan det ska ju stå... Ja, nej, då, allting verkar rätt, men det blir ändå fel. Jag fick inte heller någon laserträff idag, men jag tror när ni sa det, jag tror jag glömde mata in koden faktiskt. Så jag var med F16 fortfarande. Och det är man inte nej, det fick ner det. Jag fattar att jag går in för försök nummer två. Och lite för mycket klaffar där, vi kör halva klaffar istället för fullt. Airfix är RTB i alla fall. Gott. Då tappar jag.
Vem är det som ska landa precis? Jag. Ah, det här blir underhållande. Jag försöker att göra det så icke underhållande som möjligt. Oj, lite lagproblem där. Inte för mig. Du åkte som en hiss upp och ner ett tag. Det är så att du brukar se ut på min skärm när du hostar så. Och nu landar du typ 10 meter innan landningsbanan. Nej, det gjorde jag inte. Du visste. Jag har filmbevis på att jag landade på landningsbanan. Jag har filmbevis på att du landade innan landningsbanan. Min film gäller. Knappast. Det är jag som är serverhost och du har redan sagt att du har dålig uppkoppling. Nu dessutom så kör du igenom asfalten. Ah. Vilket sätt.